Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi recensera alla penslar ifrån Hiccup. Ni vet redan att jag älskar Hiccup. Jag brukar ofta rekommendera Hiccup när ni frågar om penselkit och liknande. Och idag tänkte jag att vi skulle göra en full recension. Vilka penslar är egentligen bäst? Vilka skulle de kunna skippa? Den här videon är absolut inte i något typ av samarbete med Hiccup. Men jag har en rabattkod med Hiccup som jag kommer lägga här på skärmen, skriva under där etc. Där jag får lite pengar om ni använder den. Så det är på ett sätt en sponsrad del i den här videon. Men Hiccup vet inte om att jag gör den här videon. Hänger ni med? Så vi ska recensera alla Hiccups penslar idag. Jag ska lägga ner dem framför mig innan jag börjar tappa dem. Om ni har hängt med mig ett tag så vet ni att det är min grej att tappa saker. Nu ska vi se. Stay. Så, idag ska vi alltså recensera dem som ett kit, som helhet, singelpenslar, alltihop. Ni kommer få höra alltihop idag. Förutom det så har jag också beställt hem, de här kartongerna är lite väl, de går att öppna lite för att plasten är lite för stor tyvärr. Jag har beställt ett No Doubt kit och ett stort Classic kit. Och de ser alltså ut så här. Jag har inte plockat upp dem utan de är i plasten. Det är inte de jag kommer visa idag utan jag kommer visa mina egna. Som ni har chansen att vinna. Det enda ni behöver göra för att vinna den här, en utav de här, jag kommer göra det på slump. Jag kommer dra två vinnare och jag kommer skicka hem en till varje. Och det enda ni behöver göra är helt enkelt att prenumerera, lämna en kommentar på den här videon samt följa mig på Instagram. Allting står nere i beskrivningen. Men nu tycker jag att vi kör igång med den här lilla. De borstarna har jag också köpt helt själv förresten, för att jag vet att ni älskar borstar. Så, vi kör igång. Vi börjar med att prata om Classic-kitten. Vi börjar med att prata om Classic Complete Set. Det här är originalsetet ifrån Hiccup som de släppte, tror jag. Jag har haft mina väldigt länge, jag har flera uppsättningar utav båda seten. Jag älskar ju Hiccups penslar, det vet ni om. Det här klassiska setet då, som har 5 stycken stora penslar och 5 stycken små penslar, alltså ögonpenslar, kostar 749 kronor, inte alls farligt. Sen har ni ju 15% med min rabattkod också. Jag tänker att vi kommer börja ta de här, jag börjar med ansiktspenslarna. Jag kommer prata om dem som helhet i ett kit och helhet då, eller en pensel i taget. Och det jag vill säga om det här kitet är att det här är det mitt favoritkit. Jag älskar alla penslar egentligen, utom en. Och det är inte för att den penseln är dålig, det bara passar inte min stil så himla bra. Min sminkstil. Men jag älskar det här kitet, jag tycker att det är ett galet, galet bra kit. Verkligen värd varenda krona. Första penseln är alltså deras Powder Deluxe 111. Det är en stor fluffig pensel som jag älskar, det är en puderpensel. Och den går att sätta puder med, men jag gillar att använda en puderpuff. Som jag gärna hade velat att Hiccup släppte en bra puderpuff alltså. Men det här är alltså en puderpensel som är tanken att du ska pressa på puder i ditt ansikte helt enkelt med. Men jag älskar att använda den här som bronzer, borste. Det applicerar mitt bronzer mjukt och fint och på ett stort område först som bländar den helt fantastiskt. Det här är antagligen den penseln som jag älskar mest av alla penslar från hela Hiccup tror jag. Jag använder den här nästan varje dag, jag brukar försöka blanda upp mig lite när jag filmar eftersom jag har så himla mycket penslar. Men det här är min absoluta favorit, alltså jag älskar den här, den är helt magisk, jag tror att jag har 4 stycken. Och jag absolut älskar den, den är så himla mjuk, så himla följsam, helt fantastiskt. Nästa pensel i det här penselkittet, det här är en Angled Kabuki 112. Det här är alltså en snedskuren, lite mer hårt packad kabuki-pensel helt enkelt. Där du kan applicera antingen flytande produkter, eller rouge, eller solpuder etc. Personligen så gillar jag den här jättemycket också. Den här är perfekt tycker jag till rouge, den använder jag den mest till. Eftersom jag gillar att använda den andra med solpuder då så blir det oftast rouge med den här. Ibland lägger jag också highlighter på sidan bara och lägger den, det är det härliga med en snedskuren pensel. Jättebra till egentligen alla detaljgrejer på ansiktet, bronzer, rouge och highlighter. Sedan har vi också en superfavorit i det här kitet, det här är 114. Den här har jag använt idag, jag var tvungen att rätta till mitt sol eller min rouge lite när jag började den här videon. Så det fick bara vara. Det här är en fluffigare pensel, det här är alltså tapered blush. Och tanken är då att den här ska gå till blush, jag älskar den här med både med highlighter, blush, återigen allting på ansiktet. Jag använder nog den här framför den andra, men det är mer för att jag gillar det här flowy, mjuka, lite mindre hårt packade penseln. Helt fantastisk. Absolutely love it. Den här är också jättenice med puder under ögat. Om man gillar att pudra ansiktet med en borste och inte typ med en puff eller en svamp eller så, så passar den här perfekt på alla sådana detaljområden. Sen är det Round Kabuki 114 och det här är då en
liknande som Angled, den är lite mer hårt packad. Och det här tycker jag är en bäst som en foundation pensel eller för att blända ut till exempel concealer och så om man inte gillar svampar. Superbra pensel, jättebra. Det enda jag har att säga till om är att när jag lägger på krämprodukter, det här är också jättebra förresten med krämprodukter, bronzer och rouge och så i ansiktet om man inte har en svamp då. Jätte nice, det använder jag nästan mer till krämprodukter så på detaljområden. Men jättehärlig med som foundationborste. Jag hade önskat att den var lite mer tätt packad. Och det kommer den andra kabuken i det andra sättet att vara. Så jag föredrar den, men det här är en väldigt, väldigt bra pensel. Också den sista ansiktspenseln och den som jag använder absolut minst. Och det är helt enkelt för att den har inte riktigt en funktion i min kollektion kan man väl säga. Det här är 119, deras multi highlight. Och det här är som en ganska hård packad highlighterpensel är tanken. Och den funkar jag har använt den massor, det är inte så. Den funkar bra till highlighter etc. Men jag tycker att den är lite hård packad. Så det som jag hade använt den till om jag hade använt den mer, då är det för att blanda ut till exempel concealer och så. Jag har två stycken sådana här i mitt makeup artist kit. Från kitten då som jag köpte här till kittet. För att jag inte använder dem då, så har jag flyttat över dem. Och de bländar jättefin concealer. Så det finns verkligen en användningsområde för den. Men det är inte riktigt min sminkstil. Jättebra pensel dock. Över till ögonskuggspenslarna då. Här finns det några riktiga favoriter. Men vi börjar bara. Det här är Intense Shade 116. Det är en platt pensel. Den är ganska stor. Perfekt att göra cut crease med. Perfekt att packa på ögonskugga med. Perfekt att lägga på concealer också om man vill ha ett mindre område. Absolut perfektion. Den är smal nog att den inte ska vara för klumpig och kunna applicera bra. Den är lite rundad som gör att jag kommer åt bra i ett cut crease etc. Oj förlåt, etc. Svinbra platt pensel. En av mina absoluta favoriter när det kommer till att skära mitt cut crease, vilket ni vet att jag älskar att göra. En annan superfavorit är Detail Crease 118. Det här är en väldigt, väldigt liten blending brush. Perfekt att applicera en mörkare intensitetsskugga i ytterkant. Eller när jag gör mina halo eyes eller något typ av cut crease etc. Där man behöver en mindre blending brush. Den är mjuk och följsam, inte för tät men inte heller för flimsig. Så att det tar för lång tid att blända ut saker. Absolut fantastisk pensel och... det är verkligen precis vad det låter som. Detail crease. Man kan blända ut detaljer. Och det här är en typ av pensel som alla borde ha. Ännu mer så om du har lite mindre ögon. Där den stora blending brushen kan vara lite för stor. Så älskar jag den här. Och med den stora blending brushen så menar jag då den här. Det här är Eye Blending 113. Den här är betydligt större då. Så att man ska kunna gå på större ytor. Svinbra blending brush. Inte min absoluta favorit. Om jag jämför med någon av mina favoriter. Det här är Sigma E40. Så ser ni att hårstråna är lite kortare på den här. Och det betyder också att den är inte lika, jag vet inte hur jag ska kunna visa det här. Den är inte lika följsam som en med längre hårstrån. Det hoppas jag verkligen att Hiccup kommer att göra någon gång. För det är jättefint, den är lagom stor, den är mjuk, den flyttar produkt jättefint. Jag önskar bara att den hade lite längre hårstrån. Och det är en väldigt specifik grej. Jag är helt övertygad om att ni kommer älska den här som blending brush. Det är bara det att jag är så himla blending brush fixerad. Och då är det den här alltså. Nästa borste är deras snedskur. Och det här är Angled Eyebrow. Det är en ganska bred, alltså det är en ganska stor snedskuren som är tänkt till ögonbrynen. Jag använder aldrig den här till ögonbrynen, jag tycker att den är för stor. Däremot använder den ofta när jag gör sotade liners eller någonting annat på ögat som behöver lite mer detalj. Jag ska till exempel lägga i mitt cut crease sådär. Superfin pensel, inte till ögonbryn. Och den sista penseln i classic-setet är då Short Shading. Och det är precis en sån typ av pensel som ni vet att jag tycker om. Den är platt som man kan packa på, men den är fluffig som man ändå kan blända. Absolut älskar det. Det här setet är ett perfekt startset för ögonskugga. Jag vet inte vad mer jag hade kunnat begära. Förutom då att jag hade tyckt att den här kunde ha varit lite mindre. Som i nästa kit. Om jag bara vill jämföra dem lite snabbt så ser ni. Den röda är betydligt mindre. Eller den är inte. Den är smal och så tillräckligt. Den är bara lite kortare. Eller lite mindre bred. Och det behövs tycker jag. Annars är det här ett skitbra kit. Så classic-setet överlag. Värt 749 kronor alla dagar i veckan. Speciellt med rabatten.
Svinbra kit, jag har använt mina massor, jag har tvättat dem massor, de har hållit uppe, det är inga konstigheter. Supernöjd med det här kitet, och det är också det kitet som jag har haft. Om jag inte missminner mig. Nu slängde jag något på marken igen. Det är så vansinnigt varmt i det här rummet alltså, men AC:n är så störande så jag försöker komma igenom det här utan AC. Nu är det då No Doubt kittet. Det här är ett jättefint kit, jag har ingen aning om vad de tänkte när de släppte de här kitten. Jag hängde som sagt inte med när Hiccup släppte de här, utan båda de här kitten var släppta när jag köpte mitt första kit med Hiccup. Men vi börjar här med basprodukten också, eller baspenslarna också. Den första penseln är det här, är Tapered Powder 303. Det här är en puderpensel som är lika mjuk och lika följsam som den första, men om ni ser på formen så är den plattare. Det gör att det är mycket enklare att applicera saker som rouge etc. Jag älskar den här till rouge, bronzer, precis som den första. Den första är min absoluta favorit, men överlag så är den här väldigt väldigt nära. Hade jag bara haft den här och inte haft den stora från början, då hade jag älskat den här mest tror jag. Men den packar på produkt super super fint, håller formen jättebra och jag föredrar det. Har man ett mindre ansikte än vad jag har, som har big ass forehead, allting så, då tror jag definitivt att det här kommer bli en större favorit. Den går också att kontora lite grann med om man vill, eftersom den är just tillplattad. Så absolut en av de bästa penslarna som Hiccup har. Sedan har de en Lil Buff 302. Samma grej egentligen som, jag ska visa er, som multi-highlighten i förra. De är väldigt annorlunda, men de applicerar väldigt liknande tycker jag. Det är en mer hårdpackad pensel. Det betyder inte att den är jättehårdpackad, den är inte lika hårdpackad som en riktig kabuki liksom, men jättefin. Den här har jag verkligen tyckt om att applicera just puder på små områden med. Ibland vill jag bara pudra lite så här etc. Så den här jättefin, går säkert att blända ut jättemycket krämprodukter med. Hade man använt en flytande highlighter etc, så tror jag verkligen att man hade tyckt om den här till det. Kabuki-penseln som jag då nämnde innan, det här är 301 Lux Buffer. Och det här är alltså kabuki-borsten i det här sättet. Den här är mycket mer hårdpackad, mycket tätare packad än förra. Och den här älskar jag till foundation. Gör att foundationen går på fint, den applicerar den jämnt utan några typer av streck etc. Whoop! Super super fin pensel verkligen på alla sätt och vis. Och jag är övertygad om att den här tror jag att fler människor tycker om till foundation just än förra. För att den här applicerar allting så fruktansvärt perfekt direkt på både ansikte och runt ögonen och nacke och så. Den här är jättefin och super super fin. Ofta sådana här kabuki-penslar brukar tappa lite hårstrån efter ett tag. Det har inte den här gjort överhuvudtaget. So I love it. Sista ansiktspenseln i det här är min favorit i det här kitet tror jag. Jag tror det. Det här är Tapered Blush 304. Och det här är samma som första puderpenseln. Den är väldigt fluffig men den är mer platt. Så den här applicerar också rouge och sånt jättefint. Och den här är nog favorit i hela kitet just för att den är så himla mjuk, den är liten, den är bra storlek. Jag skulle kunna ha bara den här med mig till alla puderprodukter till ansiktet och vara alldeles nöjd. Den är super super fin verkligen. Och ja, lägger på rouge som en dröm. Älskar också hur mjuka de här är, båda sätten är jättemjuka. Men inte för mjuka, de plockar fortfarande upp produkt ordentligt. Ögonpenslarna i det här kitet har jag starka åsikter om. Angled eyeliner, det här är inte en typ av pensel som jag använder speciellt ofta. Och om jag gör det så använder jag tyvärr inte en som är så här bred. Jag har två stycken till såna här som jag har klippt till, men jag ville visa er originalet då, det har jag en kvar. Jag tycker att den är för bred. Om man inte gillar en väldigt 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 bred eyeliner så kommer den här att bli för bred. Det spelar ingen roll tycker jag hur mycket man blöter upp den och du vet mjukar upp den och gör den liten liksom. Jag tycker ändå att den blir för bred, det är svårt att få en sharp vinge etc. Och den här är verkligen framtagen för eyeliner. Synd för allting annat med den älskar jag. De som jag har klippt till, då har jag helt enkelt trimmat den. Jag har klippt av hälften av mina hårstrån, de älskar jag. Men den här är för bred. De här kan vi egentligen prata om i klump. Det är 307 och 309. Det här är Round Blender och Round Crease. Och som ni ser är det här en identisk pensel i två storlekar. Den ena är den här klassiska blending brushen och den andra är en mindre blending brush. Jag gillar de här helt ok, jag tycker att de här är lite för hårt packade för att verkligen få till en helt perfekt blend. Jag föredrar de andra, och det är verkligen personlig preferens, men jag föredrar dem från classic sättet för att jag tycker att de är lite mjukare och de är inte riktigt lika hårt packade då.
Med det sagt så använder jag de här jättemycket. Speciellt den här lilla, just för att komma åt överallt så tycker jag att den här är helt fantastisk. Jag gillar också, någonting som är stor skillnad också är, i Classic-sättet ser ni att de är mycket mycket längre och det gillar jag. Det tar också lite på betyget, inte avgörande kanske, men jag gillar att de är längre. Vill man ha en pensel som är mer hårt påpackad dock, då är det här grejen. De har en till dock som jag tycker väldigt mycket om. Det här är Lux Classic 306. Och det här är som ni ser en väldigt bred men ändå fluffig pensel. Perfekt att packa upp på mycket produkt på samma gång och på ett stort yta. Perfekt om man är en person som lägger ögonskuggsbas och sedan en puder eller någonting innan man lägger på ögonskugga. Då är det här en sån perfekt pensel att bara packa på med. Absolut fantastisk. Snedskurna pratade jag lite om innan då. Det här är Angled Brow 305. Älskar den här. Den är liten, smal, gör jättefina hårstrån. Nu använder jag väldigt lite brynprodukter längre. Jag använder ofta geléer eller brow soap eller någonting annat bara för att bluppa upp dem. Och så lite lite penna för att fylla i mina hål typ. Men jag har använt den här jättemycket med min dipbrow på mig från Anastasia etc. Och jag absolut älskar formen och allting. Helt fantastiskt. Mycket, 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 mycket bra till ögonbryn. Och sista i det här setet är då deras Detail Shader 308. Och den här är också jättebra om man har ett mindre lock till exempel och ska skära cut creases med. Perfekt när jag ska göra något dubbel cut crease eller mindre detaljarbete för att skära ut. En anledning till att jag gillar den andra bättre är för att jag har väldigt stor, alltså stort lock. Så att jag kan klara på ganska mycket. Men jag tror att det här är en ganska mer typisk cut crease pensel för många. Just eftersom det är på så liten yta man ska göra. Fantastisk, absolut älskar. Lite svårt att få ren. Den är så kort och hårt packad att den är lite lite svår att få ren. Men fantastisk. Så No Doubt setet är också super super fint. Rekommenderar verkligen. Här kommer det verkligen ner till personlig preferens, vilka man tycker om. Precis som jag sa. Men det stora skillnaden mellan det är ju då att de här är lite lite kortare än vad Classic sättet är. Och det tycker jag gör en ganska stor skillnad hur man applicerar dem. Bra också om man har mindre händer i de här lite bättre. Det här sättet kostar 649, Classic sättet kostar 749. Men det är lite mer ansiktsborstar i det andra kittet då. Sista penseln. De har haft två penslar till, för de här köpte jag i en trio. Men jag tror bara att jag har den här kvar i det trion. Och det här är den enda som finns kvar på hemsidan av dem. Det här är Hiccups 201, det här är en cream contour pensel som de släppte i ett contour och shade kit för ganska länge sedan. Och den här älskar jag för att placera ut contour och så. Superfin, lika bra kvalitet som resten, men det är inte en typisk pensel så jag tror inte den ingår i någon av kitten på sidan. Utan den finns för sig själv, perfekt om man älskar att jobba med krämprodukter, för det är en hårt packad kabuki som du enkelt kan jobba in i huden. Helt enkelt. Jag ville bara slänga in den lite fort liksom. Så det här var min lilla då recension på de här grejerna. Och jag tog fram min telefon nu. Det finns alltså Classic set för 749. Det finns No Doubt Complete set. Det är alltså de röda för 649. Man kan också köpa ansiktspenslarna ifrån det svarta kittet för 598. Och du kan köpa ögonpenslarna ifrån det svarta kittet för 349. Du kan köpa ansiktspenslarna ifrån det röda kittet för 498. Och alla de ögonskuggspenslarna, de sex, ifrån det röda kittet för 398. Och sen kan du också köpa dem en och en. Så att det finns verkligen någonting för alla beroende på vilka du tycker bäst om. Kanske gillar du ögonskuggspenslarna i det ena kittet och ansiktspenslarna i det andra eller sådär. Men det som är absolut mest prisvärt är ju att köpa de färdiga stora kitten liksom. Så det är allting som jag har egentligen att säga i den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att jag gick igenom de här. Jag vet att ni är väldigt många som har bett om det. Glöm inte bort att ni jättegärna får använda min rabattkod. Som sagt, jag tjänar lite pengar på den så att det inte är något konstigt mellan oss. Men det är inget samarbete med Hiccup. Jag lämnar den nere i beskrivningen och nere i kommentarsfältet så att ni kan kika om ni vill. Och sedan så hoppas jag att ni köper en pensel om ni behöver en pensel. Eller 5, eller 12, eller 24. Så köp på. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!